Velkommen til det 12. afsnit af Jul i Brøndby. Og det er det 12. afsnit, fordi det i dag er den 12. december. Ja. Så vi kører jo et om dagen. Og i dag der er det gået svensk i den. Der er gået svensk i den. Skal vi forsøge at holde det hele på svensk? Jeg synes, det er en jævlig bra idé. Ja, det kan være lidt svært for mig at veksle mellem norsk og svensk. Kender du den følelse? Ja, den kender jeg godt. Ja. Okay. Tror jeg godt tilbage til det danske, ja, også for seernes skyld her. Ja, ja. Vi har fået vores to svenskere i, på en lille prøve. Ja, det skal vi. Og de skal samle i IKEA-møbel. Og det glæder jeg. Og jeg har jo set, hvorfor det, altså, det er svenskerne. Det er jo fordi, at IKEA kommer fra Sverige, tror du ikke det? Eller er det bare tilfældigt? Det kunne godt være tilfældigt, som vi har set det, tingene udspille sig indtil videre. Men, ja, men jeg tror, der er en mening. Lad os nu lige også give dem det. Ja. Men det bliver spændende at se. Sådan to handymænd som os, vi har jo samlet et hav af IKEA-møbler. Jamen, jeg må lige så være ærlig der. Jeg er vildt. Ej, lige præcis IKEA-møbler er jeg god til. Okay. Men alt andet er jeg dårlig til. Ja. Men, jeg ved bare, at man skal følge. Altså, du har brugsanvisningen. Ja, ellers så går det fucked. Men for eksempel, jeg skal hænge en eller anden hylde op eller sådan noget. Det kan jeg slet ikke finde ud af. Ja. Det kan jeg virkelig ikke. Nej. Jeg er bestemt heller ikke handy. Nu synes jeg bare godt, vi kunne sige, at vi var handy. Men det er også. Skal det ikke handle om os? Vi skal stille om til svenskerne, og de skal samle møbel. Det bliver spændende at se, hvad der skal. Ja, her har vi i hvert fald en bruksanvisning. Skal vi bare enas om, at jeg holder i den? Varsågod. Tak. Det tror jeg er det bedste. 24 steg! 24 step. 24 step. Det er bra egentligen. What? Fattar du mycket grejer det? Kan du packa ur här nu? Får vi ligga en kompis eller? Får vi ringa en vän? Ja, men du har med här nu. Packa ur. Kasta skiten där. Det här känner jag. Det här kan jag. Jag bara delegera allt till dig nu. Så dela upp det här. Skruvarna. Det är bäst att jag har hand om dem också. Fattar du hur många skruvar det här är? Man strukturerar upp det innan man börjar. Ja, det vet jag. Det är jättebra. Men kan du lägga den där då? De är likadana. Så lägger vi alla somna tillsammans. Men alltså, det är ju 4000 delar. Så. Ja, men det var ju allt i alla fall. Allt? De här grejerna då? Ja, jag förutom de där. Då kan vi göra oss av med det här i alla fall. Vi ska ha bägge de här två nu. Det är det första vi ska göra. Nu Simon, vi ska ha en till sån. Kan du hitta en till sån här? Det måste vara här så. Jättebra. 6. Nej, men det här är enkelt. Det är bara att skruva upp. I det stora hålet ska den sitta. Ja. Ska du ta på den här sidan? Jag tar den här sidan. Är det vad som var? Men i hålen? Du kan väl inte skruva i den där det sitter en skruv? Ja, så var det. I de stora hålen? Här har du den också. Tack! Ja, den är bra. Vad är det för grej som passar till den? Vad gör du? Ska jag vara här? Nej. Så, ja, så ska jag. Du förklarade dåligt, du ska kunna veta det liksom. Att de ska vara i hålen? Du sa att de skulle vara i den stora hålen. Alltså runt omkring. Det finns två hål att välja på, ett litet och ett stort. Alltså IKEA, det går ju alltid sönder. Ja, om det räknar för nog. Men du, varför använder du inte den? Ja, det är dum. Det gör det bättre själv. Du tror alltså att du är bättre än en skruvdragare? Ja, det tror jag. En skruvnisse. Nu! Du har satt i en skruv. Ja, men jag börjar efter. Och jag får skruva om. Jag är på den här sidan. Eller? Det är korrekt. Jag är på två, det är ju... Nej. Det här, Simon. Det blir inte bra det här. Så. Kan du ge mig de här eller? Nej, de två. Den. Den. Jag ska ha
Varför ska det vara tre stycken här för? Det är fyra stycken här. Vi måste ha fyra stycken på den här sidan. Ja, det är klart. Det är, men det kommer ju en sån... Vad är det här för grejer? Men borde vi inte ha fler såna här? Egentligen, du eller? Ska bara vara på en sån. Du ska vara här så. Det ska bara vara på en. Ja, då ska de vara här. Upsi! Så, nu är vi med igen. Tycker du den sitter? Nej. Du vet den. Nej, det här kan du inte se. Nu får vi ju koncentrera oss här. Sitter den här bra eller? Nej, men du tryckte in den här träkluggen så långt att det är... Den är fin. Den sitter. Check! Den här är inne stor eller lite tår? Simon, du har satt den helt fel. Den ska sitta på den sidan. Tror jag. Den här? Ja, på den. Så. Hur går det för dig? Det går bra. Det går så. Så. Jättebra. Nej, det kan inte stämma. Men det står ju det. Det här känns ju ganska märkligt. Jag sätter ut dem åt fel håll. Ja, det känns jättefel, men nu är det så. Vi kanske får måla av själv. Har ni målarfärg med också? Det känns för jävla konstigt. Det här det går ju inte, Johan. Nej, då är det ju helt fel. Gör bara så där nu. Ja, men ska jag trolla bort den här då eller? Men du får väl, det finns ju andra hål här också. Du vet, man, det är två sidor på. Nej, det här kan du inte se. Det känner jag direkt. Det här är inte din grej. I det lilla hålet, ja. Så. Precis. Som på alla andra. Jag älskar att du ligger ner också. Det är precision där. Ja, jag menar. Håll inte på och lyft och grejer. Ner, tryck ner skiten. Så. Och så det hållet där också. Det hållet där också. Ja, oh, vänta, vänta, skoj. Där, nu är vi. Ja, slå ner skiten. Slå ner skiten. Slå ner. Ja, det var det. Oj! Kolla, jag skulle ju ha fått skruvmejsel. Du har din skruvmejsel. Ja, men den sitter ju för fan. Måste ju skruva bort den här först. Det är helt omöjligt att ta bort den. Nej, det är inte det. Fan, den är ju stabil som ett hus. Hur har den? Jo, det här är precision. Du måste ha lite känsla. Så att du vill så. Inte den. Den stora. Den där? Ja. Det är ett håll, så. Så. Precis. Den här är stabil. Pyramid kan man kalla det för. Så. Det är inte så att vi ska ta hem den här. Jo, jag ska ta hem den. Gud. Ja. Nummer 11. Då ska man ha den här lådan då. The red one. Varsågod. Trycka i det. Push. Ska jag behöva göra allt här? Vi kanske behöver att Hannes biceps här i maskinen. Hannes biceps? Ja. För att trycka. Ha! Woop woop! Ja. Fint. Tack. Vi gör bara så här så. Nu säger du det. Ja, vi är klara nu. Det är bara att fortsätta bygga klart den. Enkelt. Hvis ikke svensker kan, hvem kan så? Jævla. Jævla bra. Jævla. Det står der i finansk. Ja. Også mit minus. Ja. Irriterende, det er, når man skal skide de der. Mm. Ja. Nå, men... Det var det. Ja, men vi har lige noget, vi skal have valg i os. Igen? Ja, ja. Nu, jeg... Nej, det var også... Er det fordi, jeg er for hurtigt til at sige det? Nej, det er perfekt, den timing, du har. Ja. Okay. Ja.
Vi skal i hvert fald have åbnet en pakke. Og er det min tur til at finde, eller er det din tur? Det er din tur. Det er den 12. december. Jamen, det er også sådan fra dag til dag. Vi bruger mange timer på det her. Det gør vi. Mange dage på det. Vi skal også forberede det og sådan noget. Altså, det er ikke bare sjovt. Ikke sandt. Den 12. Den 12. december. Kan du finde noget derovre? Nej. Den ligger her. Jeg tror, det er. Jeg er spændt. Det bliver, hvad nummer er det? Nå. Hvad nummer er den der? 16. Det bliver spændende. Meget. Den 12. Det kunne også være. Det kunne være det der. Det kunne være det der, som du snakkede om. Kalaha, var ikke det? Det var bare for at sige noget igen. Nå, jeg tror, det her det er et riskspil. Jeg har faktisk lige købt et riskspil. Ja, vi har ikke åbnet nu. Det er faktisk meget sjovt ellers. Hvad er det? Altså, du kan lige sådan noget. Er det en skjort eller hvad? Det vidste jeg slet ikke, jeg havde sjovt. Nå, men det er også det. Men det er egentlig så riskspil, det ser jeg sådan jævnligt med. Okay. Jeg ved ikke, hvad det er, men må jeg bare rose? Altså indpakningen. Det er da sindssygt. Altså, det er da en eksklusiv pakke, vi har med at gøre. Made in Ethiopia, tror jeg, der står. Det forstår jeg altså ikke, hvorfor. Nej, det står der ikke. Nå, okay. Jeg ved ikke, hvad det er. In Europe står der. Nå, ja. Ja, Europa. Mega flot. Undskyld, jeg står og viser den frem. Det er en flot, flot pakke. Det er jo nærmest en gave. Ja, det gør den nemlig. Ja. Så allerede nu skal I gå ind og kommentere. Nu? Jeg har et gæt. Jeg ved det ikke. Ja. Kunne det være den der Vilfort, tror jeg? Der er jo kun lavet. Men der er jo bare ikke lavet ret mange af den, jo. Nej, det kunne være fedt nok, hvis det var den. Men det ville være helt vanvittigt, så. Ja. Hvad er pakken? Er det æsken, eller er det trøjen, der er pakken? Hvad er der selve gaven, eller hvad? Ej, hold op. Ej, den er meget fed. Den er mega fed. Hvad er trøjen hedder? Når det er med, hvad hedder det? Når det er med lynlås. Hvad hedder det så? Jeg ved det ikke. Nej. Den er sådan lidt sporty, ikke? Mm. Det er faktisk, du siger bare noget. Det er en rigtig god kamptrøjs. Det er det faktisk. Nej, kampdags trøje. Så man har spiltrøjen indunder. Ja. Og så den der kan man lige lyne den op, hvis der er lidt koldt. Og så kan man selvfølgelig tage den af, når kampen. Eller man kan lave den helt dyre. Ha' den her indunder, og så tage spiltrøjen ud over. Altså, det ser dumt ud, men har man ligesom... Men det er, hvis der er koldt. Ja, jamen, det er det jo også på den her tid. Der er selvfølgelig flere kampe, men det er også. Men næste år, februar, også koldt. Ja. Men man abonner ind på YouTube og kom med en kommentar, så kan du vinde den der. Og den er... Dejligt stof. Jeg ser det lidt som en sværende en træner, trøje. Yeah. Jeg kunne godt forestille mig en far har den her på og stå og træne. Ja, men hvad er det så ikke træner Brøndby? Altså ikke mærkeligt at have Brøndby logoet på? Nej, hvis man er Brøndby i hjertet, det er jo det, jeg mener. Altså, havde du ikke en trøje på, der passede dig til, når du trænede? Selvfølgelig kan du have den på, hvis du træner et andet sted. Selvfølgelig kan du det. Men rigtig, rigtig lækker trøje, og som jeg sagde, abonner, så kan I vinde den, og den er på tilbud i shoppen. Og ellers så ses vi bare i morgen. Den 13. Den 13. Hej då.